Här går du och delar ut sin erotika reklam. Ja, det gör jag. Famous people like Hans Christian Andersen, he went there? Nej, han, der er bare noget om hans sexliv. Om H.C. Andersens sexliv? Ja. Hvad var det? Hvor var det? Undskyld. Bra? Ja, det er flot. Det er rigtig godt. Det var godt, ja? Ja, det er rigtig godt. Okay. Tak så. Vi får kikke ind og kolla henne en gang i fælder. Hva? Vi får stikke ind og kolla. Varsågod. Nej, du skulle lige have. Jamen, jeg har ingen kort. Du får behålla själv. Nej, varsågod. Jamen, jeg har ingen kort. Jag har ingen kort. Du får behålla. Jag tänker inte gå. Eller så gör jag det. Culture frangeoise est riche en tampons diversifiant à trécart des igragnales, zitiazon magnezon. On the road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again. Okay, what's your name, sir? Yeah, my name is Bob Hunt, and I come from near Birmingham in England. Mike Hunt. So what are you doing here in Copenhagen? I'm on business for 2 days, and now on holiday for 2 days. Yeah. Okay. Yeah. So, Mr. Hunt, how do you enjoy... Hunt. What's your names? Anthony. And last name? Noakes. How would you describe Copenhagen as a city for tourists, Mr. Cock? It's really nice. Yeah, it's quite vibrant. Lots to do. Mm-hmm. Is there anything here in Copenhagen that is less expensive than in England, Mr. Hunt? Hunt. Mrs. Cock? Yeah, the same. What you are saying in English is very bad word. I have to tell you. Oh, sorry. Yeah. What would you say is Copenhagen's best feature, Mr. Cock? Well, I don't know. Thank you very much, Mr. Hunt. You're very welcome. Okay. Cheers. Thank you very much, Mr. and Mrs. Cock. Yeah. Thank you. Enjoy your stay. Du har ett handtag? Jag är ute efter en Firewire 800-disk. Mm. Då har jag inte kommit rätt. Jo, det har du gjort. Alltså. Oh. Vad ska du ha den till? Det är bildlagring. Ja. Jag fattar väl jag vad det är för bilder. Nej, jag har ju själv en Dell-apparat hemma med på 800 MHz. Va? Och det är ingenting jag skäms över att man laddar ner en och annan, så att säga, hot lady. Va? Så, att säga. Så det ska du fortsätta med, det ska du inte skämmas för. La basicon jola la prédipion les dormont de la patagica rabataser intechit. I was wondering, have you been to Monte Carlo for a long time? No, we arrived to Monte Carlo today. What is the best feature, would you say, of Monte Carlo? I would say the all the glamour and the Grand Prix is great to be here. You drive a little too fast, Richard? I love to, yeah. Yeah. So, what sort of car do you drive yourselves? No, I have a BMW. Sover ni? Ja, förlåt, det var inte meningen att störa. Jag heter Thomas Frisk, kallas för Tobbe. Jag är reseledare och mig kan man vända sig till om man har frågor. Ibland så gör jag också så att jag informerar er när det har dykt upp vissa saker. Till att börja med så har vi en aktivitet ikväll, en barrunda. Då kommer vi gå runt och kryssa mellan 8 olika barer.
Vi kommer att börja på Vikingbar, gå ner mot en dansk bar och sen gå till Stora Britannia och sen ner till en liten bar vid vattnet som var av indiskt ursprung. En tredje rolig aktivitet som jag rekommenderar starkt här på ön, det är att åka bananbåt. Man sitter på en bananbåt och... Har du provat på den goda spanska drinken Espalitos Datos där man häller ner blandat med whisky, vodka och Coca-Cola och lite Fanta? Nej. Inte det. Då ska jag se till att du får en sån i dig ikväll. Man kan också åka vanlig ring. Då sitter man två stycken... Okej. Då vill jag till sist rekommendera det sista alternativet. Det är att det finns ett roligt vattenland som heter Aquapark. Där kan man... Va? Har ni varit... Ja, det är så här att det finns ett annat ett par som bor på hotellet som heter Mats och Jenny. De ser ut så här. Här är en bild på dem. Här. Ja. Och de undrar lite diskret och försiktigt så här vid poolkanten om det finns någon möjlighet till partnerbyte. Det är så här. Här är de. De bor här på hotellet. Ja, de bor. Det är Mats. Ja. Han är vd för ett framgångsrikt produktionsbolag i Stockholm. Och hon jobbar också där. Och de är intresserade av ett lite diskret ett partnerbyte. Nej. Det är inte det? Nej. Det skulle innebära snabbt att man äter en gemensam middag och sen så byter man fru. Nej. Okej, okay. Inte det. Nu skriver jag nej här. Okej, okay, då ber jag få tacka. Ha en fortsatt trevlig semester i Magaluf. I'm standing here with the German version of Matt Dillon. Herr Dillon, was machst du in Kopenhagen? In Kopenhagen, ich bin hier als Tourist gekommen und ich besuche und heute Abend werde ich wieder zurückkehren. Quel accompagnant pour la mangeneur, l'assemblée de la clientèle. My fiance, she went off she took a skiing trip. Yes. With a French guide. Yes. And that was 3 days ago, and they yes. haven't gotten back. Yes, and but where do they went? Well, they said that they were going to go Vallée Blanche and around that area, but I'm thinking... No, Vallée Blanche, it's only one morning, so... Yeah, that's what I was saying. Yes, that was, yes. That's, Vallée Blanche, yeah. It's not 3 days. So I'm thinking, you know, they're probably having a good time. You know, he was sunburned, very good looking, you know, if you like the kind, you know. So I'm thinking... Let me get that. So I'm just thinking because... So you worried about... No, not really. I mean, it's happened a million times before. Yeah. She's a sort of slutty kind. Yeah. But I'm just wondering if when she comes back, yes. if she could just send her a message that the triplets are waiting for her. Listen, here we are giving information to the tourists. Yes. We don't know your fiancé. I cannot give I know. A message because to your I can't. I can't breastfeed the triplets. She has to come home and give them milk. I got a message the other day and she yes. said, you know, having a blast, yes. Will be home when I want to. Tell it, send the triplets there. So it's happened before, but I'll do that. Okay. I think you have to yeah. go to the Mont Blanc and I'll go to there. The guide office. Great, yeah, I'll do that. Thank you. Merci beaucoup. Take another fiancé. Yeah, I know. Repeti con yo la apartamento zapatricon, l'IA de la vague. Hello, yeah. Hey. Hej. Sanchez. Jaha. All right. Ja. Har en kollega med mig också. Ja, hej. Sanchez. Anders. Ha, ska ni sitta in tillsammans? Nej, det är min kollega där bara som jag har med mig. Ha. Oj. Jag låg en liten vitfiska. Vad sa du? Låg en liten vitfiska, lite skämmigt fram eller sådär. Ja, det spelar väl inte så stor roll. Nej, då. Men hur stor är stan här nere? 83, vad det tror jag. Okay. Är det så det? Stort här nere? Nej, 70 är det förresten. Kanske. Ja. Kanske 65. Kanske. Jag spelar ju på lite klubbar då. Ja. Och nu ska jag till San Francisco. Ja. Och där ska jag också jobba på en klubb. Vi är ett gäng som åker runt och uppträder. Hey, ja, med bengaliska eldar. Ja, vi kramas lite kan man säga på scen. Ja. Och så gör jag grejer tillsammans med en kille som heter Sebastian. Kommer från San Francisco. Och så har vi ett trick där vi har ett litet... kattdjur. En ocelot. Och sen så kommer ocelotten och så är Sebastian naken och så myser han mot ocelotens päls. Aha, är det uppskattat? Ja. Det, ja. Mm, det får man nog lov att säga. Det,
Vad säger du? Vad kallar ni er? The Bangles. The Bangles. Mm. Var ligger de under det här golvet? Är det... Våning 4. I'm standing here in the center of Monte Carlo and people have been murdered and slaughtered. Some people have even been strangled and murdered. One woman was actually torn down from her chair and strangled in a way so that her eyes popped out of sockets like a ping pong show in Bangkok. And the only thing that could be even worse is these three Swedish little brats. Hey, hey. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Zee-ba-do-da. Zee-ba-da-ba-dee-do. Zee-ba-do-da. Zee-ba-da-ba-dee-do. Zee-ba-do-da. Zee-ba-da. Är det någonting som jag kan hjälpa till med? Ja. Jag har funderat på den här processen. Ja. Hur pass mycket slöare är den än en, en Centrino? Betydligt slöare. Ja, det är den. Centrinon har ju den fördelen i och för sig att den har en 3 gigamaxpacks processor, vilket innebär att du kan så att säga sätta in den i ett helt annat aggregat som gör att du kan bygga på den med flera olika moderdiskar, va? Dock inte ett så att säga faderkort, för att då så lirar den inte jämnt med synken, och det betyder att du måste plocka ut chippet, chippa om den, skicka tillbaka den, och sen så kan du så att säga stoppa in den riktigt stora hårddisken, och då får du en jävla massa hästkrafter i den här, va? Men det jag skulle rekommendera, det är att du har ett artbestämt nummer, och så kan du trygga den såklart på 3 år om du skulle slänga en kopp kaffe på den. De vilda åren var ju framförallt 01-02. Okay. Och då så du planerade något nu då? Ja, fy fan. Nej då, så då sprangs det ju en helvetes massa här i trapphuset då. Ja. En del lite kända ansikten som dök upp. Ja. Pontus Gårdinga bland annat. Och det var ju lite, vill man ju hålla lite locket på då. Ja. Så att, men, och de har varit väldigt diskreta och skötte snyggt. Mm. Det är jätteskönt. Men det är folk som bor där, unga människor? Det är 2 turkar längst ner på bottenvåningen faktiskt. Okay. Ja, men jag har inga problem med det på något sätt, va? Nej. Sen är det 2 helt vanliga på våning 2. En familj då, straighta. Mamman jobbar inom vården och pappan är någon slags byrådirektör. Och så en helt vanlig kille då på 4:an också som är också jobbar inom vården faktiskt. Han är tokfjolla. Ja då. Ja, det kan man säga. Ja, alltså det klagar man inte. Nej då. Kommer du sakna det när du flyttar? Vad sa du? Men kommer du sakna det när du flyttar? Ja, men det kan ni ge det på. Men du, jag skulle bara vilja kolla om ni flyttar in, så vill jag bara att vi klärar allt med alla husen, turkarna, romen och svennarna, så att de är lite känsliga med vilka som bor här. Ja. Precis. Mm. Pontus Gårdingen har smält på en gång. Har du det? Mm. Det ska man passa sig när man... Jag skojar bara, det har jag inte. Men jag skulle bra gärna vilja, han är stor som ett hus. Rekommendationen är att inte ta bort stöttorna. Men det här är fackmannamässigt gjort allt. Vad säger du? Det är fackmannamässigt gjort allt. Ja, både ja och nej. Det var ju i början av Mickes karriär som snickare så att säga. Så jag kan inte gå i god för någonting. Men, jag bygglov allting? Nej, inte en kvadratmeter faktiskt. Så du kan ju hyssa lite grann med loftet, för det är ingen som vet om. Mm. Men för ett fönstret där uppe, det är bygglov för det? Nej, det sprängde jag ut själv. Okej. Okay. Ja, det var ingen som märkte någonting. Strålande, tack för tittaren. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Ja, tack. Välkommen åter. Hej, hej. Tack ska du ha. Hej, hej. Hej, hej. Adjö. Hej, hej. Hej. Everybody hurts sometimes. Excuse me. Yeah. Could you please give me my boot there? No. Yeah. Thanks. Great. Do you know if there's like a kirche? Any kirche? No. Hospital. We don't know here. Oh, okay. Oh, okay. That's... I'm sorry. Okay. Ooh. Oh. Yeah, it's happened a couple of times before. It's no biggie. I don't want to tell my kids because they're gonna worry sick. So that's okay. I'll find it. See you later. Can I help you? It's okay. We can bring you to the hospital. No. I don't want to disturb you guys. I mean, you're on vacation.
Yeah? Yeah. Yeah, no, it's okay, it's okay. See you later. Okay. Auf Wiedersehen. Whoops. Oh, shit, there went. Uh-oh. Whoa. What do we do now? Thanks. Thanks. See you later. Okay. Jag vill känna mig fri, fri, fri. Det är min filosofi, fi, fi. Kolla, kolla att jag är en reko kille. Även om jag kan sitta på kåken idag, får ni hålla med om att det var inte dit jag ville. Nej, jag tar ett jobb på första bästa. Hej, jag är lite sugen på att börja arbeta igen efter ett par års bortavaro från arbetsmarknaden. Mm-hmm. Och då är man ju såklart lite nyfiken så här dagen efter nationaldagen och få veta vad har ni för arbeten att erbjuda. I första hand så skulle jag vara intresserad av ett arbete som truckförare. Ja. Och allt jag begär är en... Har du truckkort? Ja, jajamensan, det kan hoppa upp och sätta dig på ett jobb. Jag har arbetat i 6 år inom denna gebit. Men har även varit ute i andra branscher också och hälsat på. Ja. Jag är lite sugen på att resa bort en vecka eller två på semester. Och då är man lite nyfiken på vad ni har att erbjuda. Är du ensam eller är det flera? Ja, jag är ju ensam då. Så jag hoppas ju såklart att vara två när man åker hem, om man säger. Du fattar vad jag menar. Och då finns det ju under... Vad är en vettig ingångslön i dagsläget, om man säger? Ja, det är ju individuellt det där, men det kan vi titta på sen också. Ingår semesterersättning? Det är olika. Om man säger. Det är olika. Mm, det är olika. Får man får inte röka på planet, va? Nej, det behövs inte heller. Kan snusa. Rabagan, le regard, le regard, le regard. Ursäkta. Vad gör du nu? Vad jag gör? Jag går. Ja. Ja. Nej, förlåt mig, men... Nej, jag bara tycker att det är så tråkigt. Vi sitter här och myser lite grann, jag och min flickvän. Ja. Och så går du förbi. Ja. Och så... Ja, men du vet ju. Och så vadå? Ja, men du står ju och tittar på henne som om hon var en bit kött. Nej. Jo. Jag tycker det är så onödigt. Ja, men det är så onödigt. Titta på er bägge två. Nej, men du tittade ju mycket mer på henne. Va? Ska du ha salt och peppar till det eller? Kontakta med arbetsgivaren. En så kan jag säga att jag är inte intresserad av ett lågararbete där man inte kör truck. Och vad kostar den resan? 14 640. Åh, får åt helvete. Och den andra kostar 15 180. Skojar han med mig? Aldrig i livet. Här skojar vi inte. 14 000 för 2 veckor på Mallorca. Det är ju nästan oförskämt att du står och säger det till mig. Här har du ju, där ordet truckkort finns någonstans i texten. Mm. Så här skulle du kunna gå in och titta. Om man säger. Ja. Södertälje, då ser jag där. Då får jag bara fråga, hur lång tid tar det att per kommunaltrafik ta sig dit? Om man säger. Vad kan det ta? Höfta, en timme, 45. 45 minuter. Ja, det är ju alldeles för nära. Ja, vet du vad? Då tror jag att vi får åka till Borås istället. Hallå? Du kanske vill ha potatis till det? Ja? Nej, jag tror inte det. Det är liksom inte ett stycke kött det här. Det är min flickvän och hon har en själ. Och hon är smart och hon har gjort karriär. Men det kanske inte du tycker hon ska få göra. Ja, jag känner inte det. Nej, men det står ju att titta på henne som vårt stycke kött. Långa, lustna, sugna blickar. Ja, inte för att du snackar om jag tittar på henne. Jo, men jag såg hur du kollade. Det är så jävla tråkigt. Hur tror du hon känner nu? Hon känner sig jättebillig. Och det är hon lite i för sig. I have a delivery. It's for Leif Pagrotsky, the Swedish Minister of Culture. He's here. He wanted his suit. So if you could just slide it, give it to him when he arrives, that would be great. Oh yeah, sorry. I also have Hanna Rosander's panties. If you could give those to her. She's checking in tomorrow. Hanna Rosander. See you.
I have no clue. Hello, my name is Thomas Tompe Frisk, and I am the tour guide here. If you're interested, tonight at 9, there will be a partner swap by the pool. Thank you. Tack så mycket. I represent Wing Travel. It's a Swedish traveler. Sweden! Yeah. Oh, Sweden! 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 Vad är det roligaste dansen? Är det skottis? Är det disco? Eller är det helt vanlig jävla band? Hur tycker ni att killarna är? Tycker ni att de är fula, snygga, mitt emellan? Eller är det jävla sjuka huvud? Dizzy Zanzon Poncon, Jala Repetizol. Elle avait du bon, bon voyage. Tycker att det är så jävla överdrivet. När man har fotbolls-VM, vad är det för fel på Gotia Cup till exempel, om man säger. Hommage, Pontus Gardiner. Repond quand je le dis bon. You're nobody till somebody cares. Hur mycket är bra att dricka? Hur mycket drack jag igår egentligen? Drack jag A för mycket, C inte vanligtvis mycket, men D inte så, E för lite. Eller C. Vad fan tog den där lilla feta tjejen från Linköping vägen? Mårten, såg du hon? Persade tuttar och svanktatuering. Och någon slags jävla svampinfektion hade hon. Så att det var liksom helt vitt. Var det hon?